Brann! Va? Vad gör du? Hörru, jag ska också dra en ciggis. Kommer du upp och tar alltid mina drunk snaps det då? Tja! Hey, skor, ja, jag dör ju ikväll, man ser hey. På night vision att jag skulle dö. Skor, jo, en bagger innan man dör. Man kan ju rika gärna börja bli fucking nikotinberoende just dagen innan man dör. Whatever, fucking, hey guys, vänta. Du kommer inte ha cancer, du kommer dö av fucking knivhugg i bröstet. Let's fucking go, man. Oh. Nej, hey, free man! Oh shit, han faller rakt igenom. Fuck! Nej! Det är snakes. Nej! Ja, bra. Vi är i fucking Hell's Gate. Mad Max, han kör på vägarna. Han är galen. Ser du trapporna? Den är värd. Ett helt land. Check it out! Ah!
Det är riktiga bomber ändå.